Det är 2024. Det är ett nytt år. Och nyårsdagen är en helgdag i vår kyrka. Temat är i Jesu namn. Och det är för att det är 8 dagar efter jul. Det nyfödda Jesusbarnet är 8 dagar gammal och ska ju omskäras och få sitt namn utropat. Men jag tycker också man kan ta fasta på att vi börjar ett nytt år i Jesu namn. Vi lever i en tid när många har börjat bli beredda att prata om Gud. Många tror på Gud. Och då vill jag tala om Jesus. Jesus visar vem Gud är. Och genom att lära känna Jesus i evangelierna och i ett liv i bön, så lär vi känna Gud. Gud uppenbarar sig för oss människor i Jesus. Vi kallas kristna för att vi talar om Kristus. Om Jesus Kristus. Från början var det ett öknamn. De som alltid pratar om Kristus. Och vi kallas gärna kristna. För vi vill prata om Kristus. Som visar vem Gud är. Och med detta vill jag önska ett gott nytt år. I Jesu namn.